du blivit cyklist? Ja, det kan man väl säga. Jag har blivit. Jag lägger några träningsvarv här varje dag på dromen. Och det är för att köra bort yrseln. Och det hjälper att fokusera blicken och få den rätt och alltihop. Så det känns bra. Jag får upp kondition och det är nog bara positivt. Så det får bli mycket cykling fram igenom här. Och det är faktiskt så de började en gång i romerna på 20-30-talet. Då pratade de mycket att de alltid cyklade. Och hela det här Wall of Death, det kom i början med att folk cyklade på cirkus. Att det var cirkus att cykla i 45 grader upp och diverse grejer. Så det är back to basic antagligen.